liksom rädd för stickningen. Jag har aldrig varit med om att stickningen kämpar mot mig på det här viset. Gott nytt år stickvänner. Det är dags att sammanfatta stickåret 2025. Vi börjar i början av året, början av januari. Då maskar jag av den här kosekofte pullover. Det är ett mönster av Skein. Som ni ser så är det flerfärgstickning över hela tröjan. Den stickas nerifrån och upp. Även ärmarna gör det. Och så syr man fast de här sen i ärmhålet. Ärmhålet är stikat. Jag tror till och med halslinningen var stikad. Väldigt liten stik, kanske bara 3 varv eller någonting sånt. Men det funkar ju det med. Ja, precis. Här har jag klippt upp 5 cm ungefär. Och i bak var det ännu mindre. Halskanten är dubbelvikt. Det här var ett av mina favoritplagg. Och det blev väldigt fort en stor sticktragedi. För när jag blockade den här så bestämde jag mig för att centrifugera den i maskinen. För att bli av med så mycket vatten som möjligt. Den är stickad i Hillesvåg Luna som är ett väldigt ulligt och fluffigt garn. Luftigt garn. Så att det sög åt sig vatten som om det inte fanns en morgondag. Och jag tänkte, men en centrifugering. Det går ju bra. Bara trycka i vattnet. Ingen värme, inget vatten. Min tvättmaskin förrådde mig. Den kom ut och var fortfarande dyngsur. Den var luddig och den var absolut lite tovad. Den hade krympt på både längden i ärmarna och i kroppen. Och även lite på bredden. Just över oket, givetvis. Där det absolut inte ska. Jag funderar på att göra ett balsambad och försöka sträcka ut den. Men problemet är liksom inte att det inte stretchar. Det är bara det att den känns stel och den har fått en yta som inte är så tjusig. Och det är inte så bekvämt att ha på sig. Även om den går att sträcka så ja, det är varken tjusigt eller så bekvämt. Jag stickade storlek 2, vilket för mig är plus minus 0 ungefär rörelsevidd över bysten. Det står här att man ska välja en storlek som är 10-20 cm större. Smart av mig. Jag ville ha den lite figurnära i midjan och så ville jag att den skulle bli större uppe vid axlarna. Men det hjälper ju inte att man har den här jättebra idén om man inte kommer ihåg att genomföra den. Så nu har jag det här härliga läget att den är absolut inte figurnära i midjan heller. Men den är för liten överallt annat. Stickat det här i Hillesvåg Luna som sagt. Ett garn som har en sträckning på 200 meter per 100 gram. Mönstret rekommenderar till exempel Hillesvåg Sol eller Tinde som är 260 respektive 290 meter per 100 gram. Det vill säga tunnare, vilket man vill. Beroende på vilken dialekt man har. Den här tröjan som är stickad i Luna, den är ju naturligt lite tjockare. Tillsammans med att den har krympt och hovat sig i maskinen. Det gör att den bara... Alltså den går ju på. Jag ska inte säga att den är alldeles för liten, men den är för liten. Det går inte att komma ifrån. Plus då att jag har valt en för liten storlek. Det hjälper ju definitivt inte till. Det var en jättetråkig kombination som hände här. Den har ju också krympt lite i ärmarna. Den liksom sitter inget bra. Det är så enkelt. Det går inte att komma ifrån. Jättetråkigt. Men som sagt, då har jag bara anledning att sticka en ny. Sen maskade jag inte av någonting alls i februari. Vad jag minns är det för att jag stickade som besatt på den här. Det är en Selkie jumper och det är ett mönster av Lotta H. Lötgren. Selkie är en raglan. Den stickas uppifrån och ner och det är som ni ser spets istället för vanlig resår. Det är fortfarande resår i spetsen men det är liksom en hålkant på armslut. Och halslinning och även i nederkant. Jag var lite ledsen efter kosekoften att den filtades. Så jag ville ha någonting som det bara var att köra på med. Jag tänkte en raglan. Easy peasy, det är mestadels slätstickning. Men ändå lite roligt med lite annorlunda resår. Den här är stickad i Holst Haja. Som är 70% alpacka, 20% silke, 10% jak. Det är precis lika lyxigt och blankt och mjukt och härligt som man kan föreställa sig. Det var en dröm att sticka med. Det är kanske lite oförlåtande i slätstickningen. Den här är heller inte blockad på typ 10 månader så att det kan också bero på det. På lite håll ser det väl hyfsat ut hoppas jag. På nära håll ser man att det är lite ojämna maskor på sina håll. Men så är det ju ibland. Det är sånt som händer. Traditionellt sett så är ju en raglan ganska lika fram- och baksida. Men jag är ju inte lika fram och bak. Jag har tyvärr en ganska liten rygg fast jag försöker jobba på den på gymmet. Men den absoluta majoriteten av min omkrets sitter ju på framsidan. Om jag väljer en storlek som ska passa mitt fulla bystmått och den är liksom traditionellt uppdelad att det är lika många masker på fram- och baksida så brukar inte det passa så bra. Det är ofta trångt över bysten och tält på baksidan i ryggen. Och det är varken särskilt bekvämt eller i mitt tycke jättetjusigt. Det finns en jätteenkel lösning och det är att helt enkelt flytta masker från bakstycket till framstycket. Och det gör du genom att placera ärmarna lite annorlunda. Så istället för att, nu drar jag siffror ur rumpan här som är lätta att komma ihåg. Säg att det är 10 masker per
ärm och så är det 20 fram och 20 bak, så kommer man istället sätta markörerna så att det är 16 masker i bakstycket till exempel. Om det nu är 4 masker du vill flytta, vill säga. Det var det jag gjorde på den här. Det vill säga det är samma antal runt om. Du ändrar inte storlek, du ändrar bara vart volymen sitter. Och det brukar kunna räcka ganska långt med ganska få masker. Som sagt, det här är 4 stycken som är flyttade. Och jag tycker den är slät i bak och den är slät i fram och jag tycker den passar bra. Det är lätt att flytta för mycket. Man har ju också armarna som man har dem. Och man gör kanske mycket mer saker här fram generellt. Vilket också gör att det blir lite mindre distans här fram på. Och lite mer, säg att man står och hackar grönsaker. Ja, då blir distansen helt plötsligt större över ryggen och mindre över bröstet. Så om man då har flyttat alldeles för många masker så kommer det inte funka bra. Då kommer det, när man då sträcker sig fram eller gör någonting så här, så kommer det bli en pool med tyg här på framsidan. Och det kommer sträcka i ryggen, det vill säga omvänt problem. Så lite räcker väldigt långt och det är sjukt värt det. Vad mer ska vi säga om den här? Den här är som sagt stickad i Holst Haja. Det är 70% alpacka. Låter det varmt eller svalt? Säger inte alls ledande. Jag svettas mer i den här än vad jag gjorde i kosekoften. Fast det är en hel tjocktröja som dessutom är tovad. Den här är så varm och det har tyvärr också gjort att den inte har blivit använd. Det är inte en stickfail som sån, men det är helt klart en fail när det kommer till huruvida det har blivit använt eller inte. Och det gör mig lite ledsen för som sagt Haja var otroligt att sticka i. Men jag kommer ju inte kunna göra tröjor i det här för det går inte att använda. Mönstret, jag minns inte så mycket. Alltså, så jag antar att det gick smärtfritt utan större bekymmer. Uppifrån och ner, liksom inga konstigheter. Det var bara ett solidt mönster från början till slut. Inga frågetecken, inga konstigheter, inga otydligheter. Och det känns som att jag borde minnas om det var det. Jag har ett elefantminne när det gäller mönster och designer som jag inte gillar. Så att jag inte minns så mycket om det här. Det låter som en diss, men det är faktiskt en komplimang. Jag har tyvärr ovanan att jag inte gör så mycket med mina restgarner. Jag tycker sällan det stämmer. Det går aldrig riktigt ihop och antingen måste man köpa mer av något annat eller så måste man nöja sig med något som inte blir riktigt bra. Och det är liksom, processen tilltalar mig inte och det är inte så roligt och det är inte så belönande tycker jag. Jag ser liksom inget egenvärde i att använda varenda gram garn jag har kvar. Jag tycker inte att det gör mig till en bättre människa. Typ så. Om man tycker det och gör det och det är viktigt för en, kör hårt. För mig personligen är det ingen poäng i det. Men jag har också haft den fula ovanan att köpa Holst Supersoft på kon. Väldigt bra UPK. Ull per krona. Ej att förväxlas med APK. Alkohol per krona. På en sån här kon så är det nästan 3 kilometer garn eller något så här. Det är typ 2800 meter. Så om jag gör en tröja i det så har jag typ 1,5 tröja kvar. Det är helt vansinnigt vad mycket garn det är. Så jag tänkte jag ska prova. Jag ska göra en ansats. Mitt mål var att göra slut på en kon med Holst Supersoft. Och det gjorde jag. Sån där som på 8 gram tror jag. Det var en sån här liten tuss kvar när jag var färdig med den här. Och det här är en kofta som har ett franskt namn som är typ Fouette. Det betyder typ vispad. Fouette. Kan inte vara ett riktigt språk. Det är den här koftan i alla fall. Och det är ett jättefint mönster. Det är inget fel på det. Utan det är jag som har spelat Yarn och förlorat stort. Designern rekommenderar att man väljer storlek på sitt övre bystmått. Alltså här. Runt bröstkorgen ovanför bysten. Och det var jättebra för mig. För då räckte mitt garn. Det var inte jättebra för mig. För rörelsevidden i mönstret var 3 cm större i fullbyst än i högbyst. Och min är typ 20. Mellan 15 och 20 beroende på. Det säger ju sig självt att minus 12 till minus 17 cm rörelsevidd i bysten. Då blir det ju inte en chic, avslappnad, oversized kofta direkt. Utan den är toit. Den krympte också. Jag gjorde en provlapp. Jag är jätteduktig på att göra provlappar. Jag brukar göra det. Om jag får säga det själv så är det en bra vana jag har. Jag har inte många, men jag gör ofta provlappar. Och den provlappen växte. Koftan, den sa... Jag tycker det funkar bra. Har en uppknäpp. Jag har ju då valt storlek 3. Som är 90 cm över bystmått. High bust. Så att den passar ju runt ärmar och axlarna och så här. Det är ju liksom min storlek. Men sen blir det ganska snabbt inte min storlek. Den har krympt, framför allt på längden. Jag känner att i bredd gick det ändå att blocka ut den ganska bra. Det gick att dra den ganska hårt i och med att det är flätor och dessutom spets i flätorna. Så det fanns ganska mycket vidd att hämta. Och nu kanske ni tänker, ja men den här gick ju jättebra att knäppa. Ja, och det gjorde den. Men inte där den ska sitta. Den ska sitta så här. Och då börjar knapparna genast kämpa. Här är ju då ökningarna man gör just för att ta höjd för bysten. Och
Här är det ju, som sagt, det är absolut inte designers fel. Utan hade jag haft tillräckligt med garn så hade ju jag naturligtvis gjort fler ökningar här för att få ett bystmått som passar bättre. Men nu hade jag ju så lite garn så det gick ju inte. Och då är vi tillbaka på varför jag inte tycker om att spela med rester. Krympt i ärmarna på längden. Den har krympt här. Som sagt, om den sitter här nere så funkar det ganska bra. Men så fort jag rör mig så åker den upp och den är alldeles för kort. Min navel är här. Mina vintage jeans går upp hit. Och det är ändå ett litet mellanrum. Jag har också lyckats för första gången på 10 år med det kolossala klantstycket att stretcha resåren när jag blockar den. Jag vet inte vad som hände. Jag var så inne på att jag skulle sträcka ut det här ordentligt så att det skulle passa och så följde resåren med jobbarfarten. Så när jag har den knäppt sticker den ut en ganska god bit i ryggen. Den går ju att ha uppknäppt och uppdragen. Då ser det inte allt för illa ut tycker jag. Lite illa men inte allt för illa. Den enda kritiken jag har mot det här mönstret är egentligen inte mot mönstret. Det är mer en personlig preferens i designen. De här flätorna och spetsen den fortsätter ju på andra sidan. Jag hoppas att fokus håller. Annars lägger jag in en bild. Och jag tycker det här gör att min rygg blir alltså bodybuilders är avundsjuka. Den är så här bred över axlarna. Det blir som en synvilla. Och jag antar att det är för att midjan ska se lite mindre och lite snärtst ut. Men jag tycker bara det gör att ryggen ser orimligt bred ut. Den är stickad i Holst Supersoft tillsammans med Titicaca. Nej, Titicaca. Jag vet inte. Titicaca är jättemysigt. Jag har stickat en sjal i förr. Det är 100% alpacka, vilket igen inte så smart av mig. Det är varmt. Så det kanske är bra att jag bara kan ha den här uppknäppt. Jättefint mönster. Inget ont om det. Men jag räknar ändå det här som en fail eftersom att det blev som det blev med allt. Nu kommer en bildkavalkad. Som ni ser har jag inte på mig någonting kul alls. Som jag berättade om i mitt andra poddavsnitt. Vi började starkt i den här podden. Så hade jag min alldeles nyss färdigblockade Can Do Cardigan i min stickväska. Tillsammans med en pågående stickning. När jag skulle iväg och spela brädspel med kompisar. Jag hade också en flaska vin i den tygkassen. Det var inte ens en smäll. Det var mer en bonk. Ingen kraft. Det lät inte ens. Det liksom hördes inte ens att den tog i någonting. Men botten på vinflaskan. Rakt av. Splitter och vin. I hela tygkassen. I Can Do Cardigan. Och i min pågående stickning. Stor sorg. Jag försökte tvätta ur de här vinfläckarna men det gick inte. Men jag tänkte att den kan väl vara ful då. Jag kan väl ha den hemma. Men splittret, jag var lite chanslös i frågan kände jag. Vi har katt som ni kanske har hört. Och jag vill helt enkelt inte riskera att hon får i sig någon splitter. Jag vill inte att jag får i mig någon splitter eller sambon heller för den delen. För våran säkerhets skull. Här hemma så slängde jag den. Jag fick inte ha den på mig mer än en halv gång ungefär. Det var ju kul. Den var stickad i Moods of Color Creamy Decay. Jag är bara glad att den vinflaskan exploderade i kassen och inte på typ bordet. Våran vän då som vi var hos också har djur. Så efter omständigheterna, om det nu skulle explodera en flaska så bättre min stickning än någons husdjur. Medan jag ändå står här utan något stickat på mig kan vi väl ta nästa sorg då. Fjär är en sommar-t-shirt. Den stickade jag i Kremke Soul Wool Vegan Cashmere som är ett ringspunnet garn. Jag vet inte riktigt vad skillnaden är på det och blowgarn men det var som ett litet nät med lite fluff. Inte i men från typ. Och det var jättehärligt att sticka med. Det var inte hårt på händerna som bomull kan vara och det var den här det kom lite fluff liksom från tråden så att den var liksom den kändes mjuk och lite ullig-ish. Alltså inte som ull, men just den här ytan med att det är lite fluffigt. Så det var trevligt att sticka med. Men det är alltså 50 grams nystan. Ett nystan, 95 meter. Jag ska läsa vad jag har skrivit på Ravelry som kommentar på det här garnet. Börjar starkt med 3 knutar i den första bollen. Det vill säga 3 knutar på 95 meter, 50 gram. 3 i det andra. Tredje nystanet. Ingen. Hurra! Fjärde hade 2 knutar i de första 25% av bollen. De följande 3 hade minst en knut var. Höll inte upp i tvätten och jag kommer aldrig köpa det här igen. Stränga ord, men det var helt vansinnigt. Jag har aldrig varit med om ett garn som har knutar på det här viset. Aldrig varit med om något liknande. Inget annat märke, ingen annan sorts garn. Aldrig igen. Och det är ju bomull. Det ska ju kunna tvättas i maskin. Jag körde 30 grader. Och det kom ut och var så noppigt. Det var inte värt pengarna och det var inte värt mödan. Dessutom, det är nog en kombination av att jag kanske har valt en lite för stor storlek. Lite bränd av fouette. Och kosekoftor som blev för små. Nu när det var dags att välja storlek igen. Så när jag låg emellan storlekarna så valde jag den större. Och rörelsevidden inte riktigt vad som jag tänkte. Och att
min stickfasthet mjuknade och den växte också i blockningen. Jag ska också säga att jag blockade den för hand först och den blev inte noppig, men den blev liksom stel. Så när man har kört en handduk i 95 grader utan ättika eller sköljmedel och den kommer ut så typ. Prova köra den i maskin, kom ut och var noppig och så in i. Mönstret var helt okej. Ända tills typ slutet. Det är en liten knyt i midjan där jag vet att jag hakade upp mig på en instruktion för det stod typ arbeta 3 varv rätstickning. Och då tänker jag okej, vänta, är det 1, 2, 3 eller är det 1, 2, 3? Och jag räknade rillorna på mönstret och det var typ, var det 4 riller eller något så här, så det stämde ju inte mot bilden. Hur jag än gjorde, om det var första eller andra alternativet. Men det är också så här, det behöver inte bli rätt, det behöver bara bli bra. Så jag freestylar lite grann. Mycket möjligt att det är jag som har fattat fel. Det behöver absolut inte vara mönstret fel, så jag håller det inte emot dem. Men garnet, det är fan inte mitt fel, det är skitgarn. Can Do Cardigan gjorde jag klart 1 juni, fjär gjorde jag klart 10 juni. Så jag hade 2 riktiga skitstickupplevelser i juni. Vad taggad man var. Ja, egentligen hela första halvan av året har ju bara varit misslyckande på misslyckande på misslyckande. Jag har aldrig varit med om att stickningen kämpar mot mig på det här viset. Jag vet inte om jag har varit förskonad tidigare eller om jag bara inte har varit i form i år eller vad 17 det är. Men det har aldrig gått så här dåligt. Inte ens när jag liksom var nybörjare och man kan tänka sig att man ska ha problem med typ provlappar och stickfasthet och storlekar och sådana saker. Men nej, herre min ge. Julie bjöd på en kul sak. Den bjöd på Umbria Sommertop. Och det är ju det här väldigt populära mönstret av Cookie the Knitter. Förlåt att jag kliar mig näsan på näsan hela tiden. Ingen alpacka för mig nästa år. Det är en raglan igen. Det här är en sån här tröja där jag inte flyttade masken från baksidan till framsidan. För efter juni vågade inte jag. Jag tänkte, jag ska inte hålla på, jag ska inte pilla. Nu stickar jag exakt som det står. Så om det blir fel är det åtminstone inte mitt fel. Liksom rädd för stickningen i juli. Den här tog revansch. Den är ju stickad i bruten resår, uppifrån och ner med en liten knappkant i fram. Den här knappkanten har jag faktiskt sytt igen. Så den är funktionell. Jag har sytt på knappar och det är knapphål. Som sagt, det går att knäppa upp dem. Det blir ju jättejobbigt nu när det är ihopsytt både på utsidan och på insidan. Och det gjorde jag just för att inte ha problemet med att det glipar i knapparna. I och med att jag inte flyttade maskor så är den lite trång i fram, lite lös i bak. Men det är också en sommar-t-shirt som har lös passform. Så att det är inte hela världen. Det behövdes inte på den här. Jag gjorde en kvalificerad gissning. Ni får ju låtsas att jag inte har en träningströja under utan att jag är lite sommarchic och brunbränd och har en schysst urringning eller någonting. Den är ju som sagt då hopsydd upp hit ungefär, vilket ju också gör att den kommer aldrig glipa. Och här uppe är den bara lös. Den lever sitt eget liv. Den här är stickad i Knitting for Olive Pure Silk. Det är första gången jag använder det. Förmodligen inte sista. Det var en helt okej upplevelse. Jag gillar hur det blev. Eller vad man ska säga. Det var ingen revolutionerande upplevelse att sticka med. Det var heller inte så fruktansvärt som jag vet att en del tycker att det är. Visst att det kanske hade lite tendens till att splitta sig under tiden jag stickade. Tycker jag absolut inte att det är värre än till exempel lin eller bomull. Det är liksom bara någonting som händer med den här typen av garn. När det är lite styvare fibrer. Ja, nej, som sagt, jag gillar garnet. Bra löplängd per krona. LLPK. Gud, vad vi myntar uttryck idag. Midjekort ungefär, perfekt till sommaren. Blåser rakt igenom, jättesval och skön. Även om silke tenderar att vara kanske lite varmt. Men det är ju en väldigt lös stickfasthet. Jag hade den här på mig under en weekend i Rom. När det var 38 grader varmt i augusti somras. Då var jag och gubben där. Efter omständigheterna bekväm. Om man säger så här. Jag tror inte att ett annat klädesplagg hade varit svalare. För när det är 38 grader varmt och man står i Colosseum så har man inte en chans. Det kommer vara varmt. Knapparna är inget speciellt. Det är en... ni vet Ica. Matbutiken Ica, de har ju en hylla som är typ allt i allo. Jag tror man kan köpa typ eltejp, tänger, skolagningskit, sytråd och knappar. Det är en låda för typ 29 kronor, 20 knappar, vita, king. Bra deal. 100% det jag har stickat i år som jag har använt flest gånger. Dels då i Rom en hel helg och även lite hemma när jag känner för det. Jag är inte ett stort fan av att sticka resår och inte bruten resår heller, även om det är bättre. Så jag vet inte om jag kommer använda det här mönstret kanske specifikt igen. Inget ont om mönstret. Det är väl översatt från koreanska tror jag till engelska, så att ibland är det kanske lite språkförbistring, men det var absolut ingenting som inte gick att klura ut. Men att det kanske inte blir en till, det är bara för att jag personligen inte är ett stort fan av att sticka resår. Sen har vi en present
som jag inte har för att jag har gett bort den. Tack och lov blev den också bra. Årets andra vinst i augusti. Umbria var mitten av juli och nu i mitten av augusti så var jag klar med Mist Sleeves. Och det är, som ni ser på bild, ett par ärmar bara. Mist Sleeves är ett mönster av garn och slikt, tror jag. Min norska är inte vad det borde vara. Konstruktionen är förvillande enkel. Den är inte krånglig, men man måste tänka lite grann. Man lägger upp med, är det You This Magic Cast On som man gör i typ strumptår och sådana saker, där man får levande maskor i båda ändarna. Sen lämnar man de nedre maskerna som de är på en sticka och så stickar man axeln upp till halsen. Delar arbetet i först 2, sen delar man arbetet igen i 2 och stickar de här korsade delarna tillräckligt långa. Och så korsar man dem och man måste tänka till så man korsar dem åt rätt håll och inte vrider arbetet. Men så länge man tar det lugnt och tittar ordentligt och inte bara är för ivrig och kör på, så är det ju liksom inte svårt. Man ska bara se till att det blir rätt. Och så stickar du ihop de 2 delarna, gör samma sak på andra sidan och sen stickar du ihop alltihopa och är då typ här någonstans. Stickar ner och så börjar du sticka runt och så stickar du ärmarna ner. I-cord avmaskning. Otroligt bra i sin enkelhet. Alltså ibland behöver det inte vara svårare än så här. Den gula versionen är stickad i Rauma alpaka silk. 3 trådar. Det var lite overkill. Det är så varmt. 3 trådar Rauma alpaka silke. Det gick åt 1600 meter. Och då hade jag tur, för min vän är lite kort. Mönstret säger att tröjan gärna ska gå ner på halva handen. Men som ni ser på mig så slutar den vid vristen ungefär. Och det är för att den är 5 ungefär centimeter för kort i ärmarna. För garnet tog slut. Räddad av att ha en liten kompis så passar det perfekt på henne. Det går faktiskt ner en bit på handen. Det är en helt okej upplevelse. Som sagt, garnet var fruktansvärt varmt. 3 trådar var 100% överdrivet. Den första accessoaren jag stickar på, jag vet inte hur länge. Och det är en sån här liten keyhole scarf. Där man stoppar ena änden igenom. Nu har ju jag hållit en liten föreläsning om hur mycket jag ogillar rester. Men det här är faktiskt ett restgarnsprojekt. Och det är rester från Gladsome Occasions som vi ska titta på sen. Jag har gjort en 2-färgad som ni ser. Det är de 2 blå nyanserna. Man lägger upp här nere i nederkant. Stickar en fin liten lapp. Och så delar man arbetet här och stickar ningresåren upp hit. Och sen är det rätstickning. I mönstret då så ska man rätsticka ända till typ mitten av den här. Den lite smalare änden. Till typ här någonstans. Då ska man pausa arbetet och så ska man lägga upp här nere. Och sticka uppåt också. Och sen använda Kitchener stitch för att få ihop de här delarna. Och det är ju då för att det är faktiskt ett spetsmönster här med en rätsida. Det hade inte blivit likadant om man fortsatte ner över den här änden och maskade av i nederkant. Och då har Sydney valt att göra en söm i den här delen som ändå ska vara dold i keyholen här. Och det är ju genialiskt. Hon är väldigt smart. Det finns också en rätsida. Det önskar jag att jag hade tänkt på när jag sydde ihop de här. Jag har ju då stickat nerifrån och upp till mitten. Istället för att sy ihop här har jag sytt ihop mitt på mellan färghalvorna. Och jag tittade på min förvaskade Kitchener och tänkte vilken sida är snyggast. Det här är kanske prydligast. Det är liksom den renaste färgkanten eller vad man ska säga. Så jag valde att ha det här som baksida och fäste tråden här. Bara för att inse att det är ju det här som är avigsidan och jag har absolut fäst trådarna på rätt sidan. Den här lilla scarfen är nog det som har gjort mig gladast i år när det gäller stickningen. Den är liten, den blev bra, den var snabbstickad, det var tacksamt, det blev som jag tänkte, det blev bra även när det inte blev som jag tänkte. Jag gillar att den är 2-färgad, det är rester från Gladsome Occasions så jag har rester i både det gröna och det rosa också som jag skulle vilja göra det här till. Jag ser framför mig en randad version, en version som är tvärtom, jag tror det blir det gröna så att den här blir mörk. Och den här blir ljus. Här har jag gjort tvärtom. Jag tänkte först att jag skulle göra tvärtom på den här men det blev fel. Jag tänkte i förväg men inte tillräckligt långt. Och jag har haft den på mig lite grann. Men det är definitivt mer en höst- och vårsjal än en vintersjal. I alla fall här uppe. Där det är kallt och vindigt och snöigt. Den är kanske lite mer 30-tal än vad jag normalt går för. Men det gör mig ingenting för den är så jäkla gullig. Ser fram emot att använda den när våren kommer. Då har vi tröjan där resterna kommer ifrån. Gladsome Occasions. Det är ett vintagemönster och det kommer från boken Recreating Vintage 1940s Knitwear. Det är ett jäkla namn, men det är precis vad det är. Det är vintagemönster som har blivit polerade, putsade, omformaterade så att de är lättare att förstå och hänga med i. Jag ska försöka vara lite diplomatisk. Jag hade både en väldigt bra upplevelse och en väldigt dålig upplevelse med den här tröjan. Det började superstabilt, mönstret var lätt att följa i början, det var inga problem att hänga med. Det gick bra, jag stickade en lång resår. Jag började sticka kroppen, det gick bra. Sen började instruktionen
instruktionerna kanske bli, jag ska läsa vad jag har skrivit, att mönstret är tydligt nog så att man kan klura ut det om man har stickat ett tag. Det är inte helt konsekvent. Första axeln på framstycket ska arbetas samma antal varv för att matcha bakstycket så att det då ska bli ett jämnt ärmhål så att det inte ska dra åt något håll. Det är den första axeln. När man sen jobbar andra axeln så är det ett specifikt antal varv man ska arbeta. Inte för att matcha axeln och inte samma som det där. Och då har du har gjort ett bakstycke med ett antal varv enligt en måttangivelse. Du har jobbat den första axeln för att matcha bakstycket samma antal varv. Och sen kommer det en instruktion för den sista axeln, sista biten för en axel. Och den ska jobbas ett specifikt antal varv. Det blir ju inte helt bra när man redan har 3 axlar gjorda. Om det inte stämmer då, om man har behövt jobba det längre eller kortare. Fattar väl jag med att jag bara ska sticka så att det matchar. Men det är inkonsekvent. Det är inte 5 stjärnor enligt mig. Så liksom en del meningar i boken verkar ha blivit copy-pastade från andra stycken, kanske andra mönster. Jag vet inte, jag bara hoppade över dem och det gick ihop ändå. För att meningen där den var placerad i mönstertexten, det var liksom nonsens. Det fanns liksom ingen koppling till varken innan eller efter eller på andra sidan eller någonting. Så jag bara struntade i det och det gick ihop utan problem. På en del ställen står det typ, gör det här i x antal varv så att du avslutar med y. Men när man har gjort x antal varv så är man inte på y, man kanske bara är på t. Det är ju sånt man löser om man har stickat ett tag. När man ska forma liksom under ärmen så på kroppen maskar man av ett visst antal masker så att det blir en rak kant under som vi gör även idag. Och sen har man en gradvis minskning för att forma den här runda kanten. Ärmen är inte så, utan där bara börjar man minska på en gång. Du avmaskar ingenting utan det blir snarare en sån här kant på ärmen jämfört med då en sån här kant på tröjan. Och det gjorde att det kanske inte var great att sy ihop den här. Det var inte en 100% upplevelse att montera allt det här för att kanterna gick inte riktigt ihop. Som ni ser, de översta blåa, rosa, gröna, den gula, där börjar det skeva. Så det är egentligen bara 3,5 av ränderna som faktiskt går ihop. Och jag tror att det hade kunnat vara bättre om det hade matchat. Det är under min arm, i min armhåla. Glodar på egen risk. Det är inte någonting jag tänker repa upp och åtgärda nu när jag äntligen har fått en tröja av det här som är användbar. Det största problemet med den här, det beror inte på mönstret utan det beror på mitt handlag. Jag gjorde en provlapp, 26 masker per 10 cm fick jag på den. Jag stickade hela den här tröjan i tron om att jag stickade i 26 masker i 10 cm. När jag mätte den sen, eller snarare när jag hade monterat den, blockat den, tog på med den och insåg att okej, dels går den hit ner på halva höften när det borde sluta här. Dels är den 1 decimeter för lång och den är också 1 decimeter för bred i sidorna. Så jag har utfört seriös kirurgi på den här. Det jag gjorde först var att jag sydde in den 1 till 1,5 cm hela vägen i sidan så här. Från armslutet upp i armhålan och så ner till midjan. Jag provade det. Det blev bättre men inte helt bra. Gjorde det här gamla tricket, tog på mig den ut och in och började nåla in i sidorna. Någonstans mellan 12 och 15 cm ungefär har jag till slut tagit in här i midjan. Jag har även klippt bort nästan en hel mönsterrepetition. Det var i själva verket ränder hit ner och sen kom resåren. Det jag gjorde där är att jag klippte av den, plockade upp maskerna här, stickade en ny resår. När jag har stickat den här nya resåren så har jag gjort kortvarv. Den är längre i fram än den här i bak. Och det är ju då för att mina tröjor behöver åka en längre väg på framsidan, över bysten, än den gör på ryggen där det bara faller relativt rakt ner. Det är ju då ett sätt för mig att antingen förhindra att tröjan är för kort i fram eller att den är för lång i bak. Då gör man det i resåren så är det inte direkt som att det syns. Det finns ju en gräns givetvis på hur mycket man kan göra. Men det här tror inte jag att man tänker på. Det syns ju definitivt inte framifrån i alla fall. Jag var väldigt glad när den precis blev klar. När jag blev klar med modifikationerna som jag fick göra efter att jag trodde att jag var klar första gången. Men nu börjar jag känna lite sådär jäkla skit. Det är tur att det går att sy in. Den är stickad i Hillesvåg ask och sol och lite Rauma finull. Och det var ju sjukt trevligt. Jag tror mycket väl att jag kommer använda det flera gånger. Otrolig färgskala också. Norrmännen är ju väldigt bra på det där med färger på ull. Jag är väldigt glad att den blev klar till slut. Men jag räknar det inte som en seger faktiskt. Utan den går lite under halv fail. Tyvärr, även om den blev bra i slutändan. Men det är liksom inte... Jag känner ingen glädje kring den just nu. Så jag tänker att jag ska lägga undan den en stund. Det kanske kommer. Årets sista uppläggning. Årets sista avmaskning. Livets första intarsia. Livets första dragkedja är stickat. Första gången med superbulky. Eller det är egentligen inte superbulky utan det är dubbelt Rauma Vams. Vams har ju en sträckning på
80 och lite växel meter per 50 gram. Så dubbelt är det då 80 meter per 100 gram. Det här mönstret är stickat i en masktäthet på 10,5 maskor per decimeter. Så den är väldigt grov, tjock, varm, jättemysig. Den är varm, men den är inte så tjock som jag trodde. Jag tänkte, men gud, det här kommer ju bli som en rustning, men det är den faktiskt inte. Det är ett mönster av Poison Girls. Länge sedan jag stickade ett mönster av henne faktiskt. Men det är ungefär lika bra som vanligt. Sen hon slutade publicera sina mönster på Ravelry. Hon säljer bara via sin egen hemsida just nu. Och jag märker att personligen tycker jag kanske inte att kvaliteten är riktigt lika bra. Det är liksom en sån här enkel sak som att måtten numera bara är i inches. Meter finns inte, allt är i yard. Och det är liksom såna saker som tycker formateringen är lite sämre. Lite svårare att läsa. Det märks liksom att hon inte behöver ta hänsyn till en lika bred publik som Ravelry ändå är. Och jag tycker det märks. Inte nödvändigtvis, jag ska inte säga att det är sämre, men det är annorlunda och det är inte lika tillgängligt, tycker jag personligen. Men det är fortfarande ett bra mönster. Som sagt, en intarsia-tröja. Det är då renarna. Ärmsluten och den här röda randen i midjan, det är vanlig flerfärgstickning. Så här ser mina ändar ut här. Jag är extremt nöjd över dem. Jag har vävt in varenda jäkla snörsnutt. Stolt över det brukar jag inte göra. Jag har gjort 2 modifikationer. En av misstag och en för att jag nöjde mig. Misstaget är ärmarna. Den stickas nerifrån och upp. Så man stickar ärmarna båda två och så stickar man kroppen upp hit. Och så sätter man på ärmarna och så gör man en raglan minskning. 3 modifieringar har jag gjort, just det. Egentligen ska väl ärmarna stickas på här någonstans tror jag. Någonting sånt. Typ 4 varv längre ner. Men jag var så inne i intarsian att jag tänkte inte på det. Jag glömde rakt av bort det. Så ärmarna sitter lite högre upp. Så kroppen är lite längre. Men ärligt talat, jag tycker inte det gör någonting. Modifieringen jag gjorde för att jag nöjde mig, det är att dragkedjan går hela vägen upp i kragen. I mönstret så slutar den typ här. Så att själva kragen är liksom fri i vinden. Och jag kände att inte helt sugen på den idén. Jag tycker om när det faktiskt går att stänga hela vägen. Det går ju fortfarande att öppna den och vika ner kragen och sådana saker. Det är ju liksom inte som att jag är fast med en ståkrage. Men jag vill gärna ha alternativet att stänga hela vägen upp. Dragkedjan som kom var så här lång. Så jag nöjde mig med den. Det är klart att jag hade kunnat plocka bort några tänder här upp till och korta av den. Men jag kände att det var bättre att ha en dragkedja i kragen. Modifikationen jag gjorde med flit. Det är att jag har satt 2 extra masker emellan minskningarna. För i mönstret så är minskningarna rakt emot varandra så här. Jag tycker att sådana minskningar blir lätt lite glesa. Alltså de dras gärna isär och så blir det ett mellanrum, ett hålrum liksom, där det inte ska vara ett. Så jag flyttade ut dem varsin maska ifrån varandra. Så det är 2 rätmasker här emellan minskningarna. Dubbelram av vams. Jättetrevligt garn. Inte ett fan av stickfastheten. 10 masker per decimeter. Jag stickar generellt ganska löst. Men med så stor stickfasthet så blir det ändå... Det är så tungt! Jag kan inte föreställa mig folk som stickar hårt och måste ha så stora stickor och stora rörelser och tjockt garn. Det måste ju vara fruktansvärt jobbigt. Jag tyckte det var jobbigt fast jag är väldigt avslappnad i mina händer när jag stickar. Det blev liksom fysiskt på ett helt annat sätt än vad stickningen brukar vara för mig. Jag gillar garnet skarpt. Det är väldigt luftigt, väldigt runt och fluffigt och det blev liksom, det är fin maskstruktur och jag tycker typ inte ens att det syns att jag har hållit det dubbelt. Jag tänker att jag ska göra ett par vantar av resterna. Nu är jag här och pillar i rester igen fast jag precis sa att jag inte tycker om det. Vilket jag inte gör, men det går jämnt ut nu vilket är... Okej, jag kanske förstår skärmen ibland. Kommer inte använda det dubbelt igen, men det beror ju inte på vams utan det beror ju på vilken masktäthet det blir då när man håller chunky garn dubbelt. Så det är rena på baksidan också. Jag är väldigt nöjd med den här. Jag är extremt glad att ha fått avsluta året med ett projekt som gick fort, var kul, blev bra. Trots att det faktiskt var saker jag inte har provat förr. Intarsia var över förväntan. Lite svårt på till exempel de här bitarna där det bara är en endaste maska. Eller i benen här. Svansen, frambenet. Det var svårt. Det tänker jag inte sticka under stol med. Det blev någon slags halv intarsia, halv vanlig flerfärgstickning. Så fort det blev till exempel här i kroppen, inga problem. Sno här, sticka över, sno här, sticka. Inga problem. Det var väldigt roligt. Hornen och benen, inte lika kul. Men det gick. Klart godkänt. För första gången med intarsia.
Om jag får säga det själv. Flerfärgstickningen, inga problem. Helt vanlig, inga större problem, inga långa flotteringar. Och det är väl egentligen det jag har att säga om den. Jag hade ju tänkt att jag skulle kunna ta med alla pågående projekt som jag tänker ta med mig in i 2026 i den här videon. Men jag tror att det kommer bli så in i bomben långt. Hur ska man sammanfatta det här året då? Det som blev bra blev väldigt bra. Det som blev dåligt blev väldigt dåligt. Och så har vi ju traumat som är Gladsome Occasions. Jag hoppas att 2026 bjuder på lite mer stabilitet. Jag var nästan på väg att sluta sticka. Alltså i juni där. När det bara föll isär. Can Do Cardigan var det första jag hade stickat det året. Som faktiskt blev bra och passade. Och så dog det, exploderade vindöden. Då var jag redo att bara... Det var det. Vi hade en fina 10 år. Nu slutar jag sticka. Så jag är glad att det tog sig till slut. Jag säger puss och hej. Så ses vi i del 2 med projekten jag tar med mig. De pågående projekten jag tar med mig in i 2026. Och även planen för stashen. För jag har satt mig själv på en ekonomisk diet.